nu är det dags för överkroppspass. En liten favorit hos mig. Och man kan ju tro att alpinister kanske inte behöver så mycket överkropp, men vi kör väldigt allsidig träning, så vi har minst ett överkroppspass i veckan. Så nu kör vi. Vi börjar med bänkpress. Viktigt att hålla rumpan i bänken hela tiden. Nästa är axelpress. Starta framför, upp på bröstet och så upp på rakan. Nästa övning chins, en liten tuff övning med något som du har något att bita i. Dra upp. Alternativt, om man ännu inte klarar chins, ta ett gummiband så får man hjälp upp. En riktigt bra övning för triceps är dips. Också lite tufft, men man kan göra även den med gummiband. Gummiband innan man har lärt sig riktiga. Och armhävning, axlar, men också bröst. Du går ner i en vanlig armhävning, trycker dig bakåt, går ner igen, upp, ner, tryck bak, ner, upp. Dagens sista övning, biceps curl, armbåga bak, upp, ner till raka armar. Armbåga längs kroppen. Ingen svack. På överkroppspasset så önskar jag att ni kör 8-10 stycken per övning. Och ni kör det såklart 3 varv. Kör hårt!